folkbokföringsförfalskning, grovt bedrägeri, skimning. Ragnar Vanhyren. Vad vill ni mig? Ett förslag som kanske kan ändra ditt liv. Här är ni från Jehovas vittnen. Ung, behöver din hjälp. Det gäller Frans Jäger. Bytet är 500 miljoner kronor. Och jag har en plan. Där är en personbil, en äggklocka, en skruvdragare, en vit duk. Det här förutsätter att sprängladdningarna har precis rätt sprängkraft, annars dör vi istället. Va? Nej. Ni är någon på grejen. Jo, här är guldkristall. Spräng mig i arslet. Vilken jävla smäll!